ska vi faktiskt montera extra ljus på Hondan, tänkte jag. Och det ser inte riktigt lovande ut. Jag har alltid haft, på slutet i alla fall, har jag haft sån här NBB här, som jag har tagit med mig på ett antal bilar. Men då sålde jag den där bilen till en kompis som de senast satt på. Och då kunde jag inte gärna ta loss dem, så då fick de följa med. Men då kom jag över i grannbyn här, tre stycken likadana original Xenon. Så jag tänkte att jag köper dem då istället. De ser bara bra ut. Men den här fronten är som gjort av, det är inte som på 850. Gjort av gummi. Och så sen då har vi, det är som ingen balk här inne heller. Det enda som är här, det är spolarslangen. Men det finns inte så mycket att välja på heller. Och den här har han skavt i lacken, så det går inte att ta loss den här heller och göra någon lägre typ av montering. Utan det är det här som gäller. Men man kan så dra ihop det lite grann. Men det är dåligt så hemskt. Det här kanske lite mer rejält. Ja, vi ska fortsätta att ta loss det här för att se hur det ser ut. Den här uppe han satt i alla fall på det här viset. De här klipsen var svårast att komma åt. Men det var inga problem ändå. Och de drar man bara upp halvvägs. Annars bryter man sönder dem. De här som höll fast kåpan ovanför kylaren, de var sådana som man drar ut helt. Men den här, han tar som stopp här. Det kan man tänka på så inte man knäpp sönder någon. Jag ska peta loss nummerskylten av det här, nu ska vi se. Ja, kanske det finns lite hopp ändå. Och om det är känslan att det håller liksom på att gå sönder någonting, det gör man ju bäst i att ralla på den andra också. Och då kan man som gå lite åt och fram. För det här är ju säkert en bult som man förstör muttern på. Det är bara plast det där. Det är risken stor att den plasten börjar snurra. Uppenbarligen är det så tidigare att han som håller på med det här, han har kört alla tre på samma kabel. Men det här ska vara så nära 75 watts Xenon. Och nu kommer jag måste byta de här, jag tycker inte om sånt här. Men han verkar inte suttit på så länge för att det är ingen oxidation och så. Han har haft en till här då. Sådär va. Men jag tror jag kommer att köra en egen krets på en av de här. Så har vi de här då. Jag måste byta all den här delen faktiskt.
Nu kommer jag ju att köra ett relä som klarar 30 ampere. Och det är inget. 30 ampere, det är då 30 gånger 12. Det är då vadå 360. Ja, 360 watt. Och det här har blivit typ 250 watt. 225 åtminstone. Så att då tänker jag att det klarar det. Och det är det som är ett relä som har två stycken utgångar. Ja, men nu ser det lite mer propert ut i alla fall. Det alltså måste göra nu, det är att rita upp på grillen vart jag ska ha stagen. Och så sen ska jag borra fast dem då. Alltså en del av dem underifrån. Får vi se hur det blir. Jag håller på pillrar med. Det kan jag visa. Nordisk bilbelysning betyder för övrigt NBV. Hyfsat i alla fall. Det finns inget järn här uppe alls framför kylan. Det här nere sitter en balk. Sen är det bara plast här uppe. Den är ganska bussig. Den här är ganska tjock. Men det här är inte något sämre än den här delen, är ändå stum nu. Stagningen tillsammans med de här liksom, de tre tillsammans, det ena det hjälpte det andra så att säga, det gör att den sitter ganska hyfsat. Men det här är väl egentligen en sån här LED-rampsbil, ska jag säga, när man ser hur dåligt det här är. Om man satt en LED-ramp här under som man fick då hjälpskruva fast här nere. Det hade ju blivit bra, men det lyser ju. Jag har aldrig varit med om en ramp än så länge som har lyst lika bra som tre stycken Xenon NBB. Även om jag har fått berättat för mig att det finns. Ja, men då återstår inkopplingen. Det gör vi imorgon. Nu ska vi gå in och natta kidsen. Special. Man måste ha många och bra koll på sina startkablar om man har en sån vagntag som det vi sett här. Plus och minus.
Linus, han är svart. Och så rekommenderar jag alltid en vila. Den här då. Följande. Ja, men då kan ni ju få hänga med här då för att titta. Om jag har sagt det. På just honom då så har jag alltså helljus är en egen. Det är ingen H4 på den här utan det är en sån här egen lampa. Då kan vi börja med att konstatera vilken som är plus och vilken som är minus. 10,54. Jo. Cykel igen. Cykel kommer här. Varför är han då? Den är hos Anna och Andreas. Just. Men gud. Ska jag skjutsa upp dig dit då? Var är Lis? Nu glömde jag bort hur det var. Men. Det är en som är plus och en som är minus. Och det är alltså jorden är den som är lite lila och plussen är den som är lite röd. Och det verkar ju ganska sannolikt. Nu ska vi se hur det här beter sig om jag hejar av. Nu är alltså lamporna. Nu är lamporna på men helljus är av. Och då tror jag att vi kommer att ha precis. Fortfarande samma ström på den där. Men om vi då har den här här. Nej, alltså nu har vi satt den andra på den andra och så testar vi. Då har du ingen ström. Alltså jag har ingen jord i den där socken. Så att det här är också ett case of the old negativ styrning. Så då måste vi alltså koppla relät på ett speciellt vis. Helt enkelt. Det där är en fin låt med Robin. Ja, då ska vi splicea av den här helt enkelt. Jag har snittat upp det som en gummivulk längst ut här. Då man köper en sån här fåägarbil, även om det har gått med 16 år sedan han såg dagens ljus den här, så är han liksom ganska jungfrulig i sitt anförande, hur den ter sig. Då jag är den första som är att rappla med. Då går jag. Gör det. De är Arvid far nu snart också. Ja, perfekt. Där uppe. Ja, puss. Kan man ju se här. Här har du ju inkommande. Plus 30. Och så har du två stycken utgångar. Men nu ska vi först se om vi kan få honom att klicka. Där är den här. Då har vi en sån här roll i alla fall. Då säger vi att 85 är jord. Så tar vi den här. Och så har vi den som. Skämde in den här också. Jaha. Nu hör jag att det här då. Redan i det här skedet. Så klickar han ju. Även fast det inte lampan är på.
skulle vi ha behövt veta om man blir på eller av när man gör så där. Vill jag ju säga när det blir kontakt här. Det är som syftet. Nu är det alltså kontakt här. Det var ju kraftfullt oväntat. Nu har vi alltså helljuset på. Nu ska vi se om vi får ström igenom. Ja. Nu har vi då en koppling mellan inkommande och utgående. Och nu har vi då alltså stängt av helljuset. Men lamporna är fortfarande på. Och då har vi ingenting. Sådär. Det man då liksom kan konstatera här, det är att vi har jordstyrt påslag. Emellertid, för att det här ska fungera så måste jag ta liksom tillslaget ifrån plussen här. För det är nämligen så att när, det går inte att ta tillslaget, det går inte att hämta strömmen liksom direkt ifrån batteriet. På grund av att när bilen blir avstängd, då läggs jorden på igen, men strömmen är avstängd så att säga. Så att skulle jag då ha tagit strömmen ifrån batteriet, plussen, då hade han ju fått jord och med en ord slagit på helljusa. Och då räcker ju inte lamporna längre och blir väldigt konstigt också. Så det alternativet väljer jag bort och det tror jag att jag löser helt enkelt genom att hämta plussen då ifrån härifrån också. Så då måste vi tälja lite kabel helt enkelt. För jag har inga sådana här snabbkopplingar som jag dessutom tycker ser ganska täck ut. Nu hade jag halvdåligt med grejer hemma. Den som eventuellt har sett någon film jag har lyckats sätta ihop tidigare, han har ju kanske noterat att jag har jobbat en del med el på skotrarna i vinter och då har jag lämnat alla grejer uppe i torpet. Men så där får jag göra en special här. Jag vill med ganska stor enkelhet kunna ta loss det här. Det har inte så mycket med det här att göra just. Men det jag gör är att jag klipper de här olika lång. Försöker jag alltid att göra. Dels så får du dem inte åt varann på själva när du ska försöka liksom att skydda dem så att de tar i varann och skapar explosions. Utan de har ett naturligt sätt att komma en bit ifrån varann. Egentligen tycker jag inte om att göra så här på en bils original elsystem. Men jag vet som att det här ska bli helt integrerat. Du vet att han ska bli en del av bilens matrix. Och då måste man ibland, i synnerhet om man inte har grejerna som man behöver, då måste man freestyla för att koppla in sig på det här NASA Japanese systemet. Den här tången här köpte jag på en auktion. Dyrare än vad folk trodde jag skulle betala för den. Men jag kan säga att jag har väl haft den i 20 år nu kanske. Tången är kvar. Men korvarna jag köpte annars, de är borta ändå. Sådär. Då tänker jag mig för enkelhetens skull här att jag går på. Jag tar två såna här. Och sätter dit. Och jag sätter den här på de som går ut till extra ljusen. Så när jag då sen ska ta bort det här en vacker dag, då kan jag ta ut den där. Och då kom den här honan som kom på den här och passa hanen som kom från den där. Och så är det här ur världen. Och såna här det hade jag faktiskt. Så sätter jag dem på det som kommer ifrån live wires, så att säga. Så
ser mindre rätigt ut här. För att få in det här nu så måste man vara lite uppfinningsrik. Då måste man platta till den här. Och för att kunna platta till den här så måste man samtidigt lägga den under så. Sådär. Då ryms den in i den andra kabelskån. Det här är alltså inte strömförsörjningen, utan det här är bara den som ska tända och släcka. Så han behöver inte vara så mycket tjockare än att han är så att hantera den lilla ström som behövs för att klicka och hålla igång reläet. Så där. Ta först och montera på de här. Plus, det var ju alltså den som var mera röd än lila. Det är den här. Ska han då alltså vara så här. Styr vi in den så. Och den som var mera lila än röd, det var den som var minus. Det var väl bra. Då har vi då de här gula rackarna här borta. Då ser man ju tydligt och klart hur de här är. Den som är längre, den är där. Så. Så nästa en. Med andra ord. Då har vi alltså de här två gynnarna. Plus och minus. Brun är ju då alltså live på 220 volt, men här är det i min bil minus. Då gör väl ingenting. Den är ju inte direkt röd i alla fall. Så. De här de ska ju upp till relät då, för att tända och släcka det som vi nämnde tidigare. Den här tången han har haft med mig ända sen. Alltså jag tror jag har fått den av farsan, och han har säkert. Han har det här snea tugget där framme så att man får riktigt bra kläm på honom. Nej, han gör sitt jobb. Jag brukar inte stressa med att byta ut grejer som funkar. Här har vi lagt reläet där. Då kan vi se hur det här blir helt enkelt. Vad sa vi då? 86 och 85. Kom en snöskoter. Det var väl kul. Och då klickade inte reläet nu. Gud vad kul. Den här kan vara bra att hålla ihop faktiskt. Så. Kan vara nytta av det här ändå. Det var en bra kabel. Ja, nu har jag ju då alltså ingen. Nu har jag ingen säkringshållare hemma heller. Så då får jag göra en sån också helt enkelt. Och det är de här. Då har jag helt slut på vanliga. Alltså det är verkligen klämt nu. Men
kan man klippa bort så att man får en vanlig. Det är nämligen så fiffigt gjort att säkringarna passar i de här. Och vips så har du en säkring. Säkringshållare. Så då gör vi så helt enkelt. Tar vi här då. Det är ett 30 amperes relä. Jag tar en 30 amperes säkring. Egentligen skulle jag nog ha tagit. Det är väldigt synd att jag inte ens hade någon krympslang hemma. Egentligen skulle jag ha tagit. Haft lite mer marginal. Så jag kanske tog ett 25 amperes säkring. Men det har jag inte heller. Dock kom det vara hemskt lätt att byta den här säkringen. Om det är något ni kan ta med er här, det är att bara för att ni inte har grejer hemma och inte bor bredvid ett Biltema varuhus. Don't let it stop you. Sen är det att nu är det ganska kallt ute än, så ska man se sin bil brinna upp, då är det väl rätt tid på året. Sådär. Säkringshållare, batteri. Osäkrad bit. Resten är säkrat. Det inkluderar ju dessutom ut i lamporna och överallt. Man har ju så mycket gratis. Ju tidigare efter matningen man säkrar, desto bättre är det. Ja, då är det dags att sätta ihop lite såna här. Då får ju två samsa som en. Det tror jag blir de två på sidorna. Så att man ser. Och så blir det den i mitten för vår själv. Helt enkelt. Det är mors. Får den där då? Ja, dit får den. Jag hörde att det var ingenting som bites the dust. Han hamnar någonstans i närheten. Ja, det här såg faktiskt ganska okej ut. Men han ska få sällskap där, tänker jag. Men det är bra om man inte blir för stor heller. Så att vi liksom kan jobba oss igenom det här. Ännu bättre jord. Ja, men jag ska få en plats. Det är bra det här. Det såg väl acceptabelt ut. Då har vi alltså de här. Då kan vi även ta och testköra lamporna när vi ska utröna vem som går var. Hur gör vi det på bästa sätt då? Jo, det gör vi så här. Det här var mitten. Nu vet vi det på en gång. Den här får en egen, hade jag tänkt. Var bara tur att jag tog den först. Då vet vi också att det vart jord där nere. Eftersom att det här fungerade. Där. Så. Ska vi joina de här två. I en ohelig cirkel. Av strand. Och nu ser ni att det här, det är ju högtalarkabel. Och varför är det så då? Jo, det är samma anledning. Dock har jag använt den här rullen till att montera extra ljus i så många bilar fram till denna dag. Så att det vet jag kommer att gå bara bra i många år.
Så. Nu ska vi lägga på plussen. Säkringen höll. Lamporna lyser. Lite värme, men funka. Helljorpans var ljust värt. Ja, men det verkar ju funka det här. Ja. Det är bara att snygga till det här. Då blir det så att jag satte reläet här. Dels för att komma ifrån lamporna som är här och hålla isär kablaget. Kablagen. Dels för att jag vill komma så långt ifrån fronten som möjligt. Jag resonerar som så att det måste vara bättre att vara här bak. Motorutrymmet är renare här än vad det är här. Så jag tänker att det här är vägatmosfären, liksom det som kommer in därifrån, det är mera intensivt här än vad det är här. Och det är alltid bättre för elektricity. Sen drog jag ett elvarv runt här, för jag hade ju inga heller skyddade honor som jag monterade, utan det var ju vanliga som gnistrar om de tar i den här fina honorplåten. Och längden blev ganska lämplig faktiskt. Den här ska jag upp till batteriet. De här har jag satt en strippa på. Jag kan sätta en till här så att... Det låter kanske jättekonstigt om man är någonstans i landet där man inte kallar de här plastbanden för strippor. Men... Det gör man i alla fall where I come from. Så, jag kan ta en till där då. Kan vi lyfta i batteriet. Oj. Så smakfullt som möjligt. Vi går in från samma håll. Sådär. Sätta den där så. Till exempel. Sätta en stripp på den där. Strips. Strips. Strips i linen. Så. Så. Det är tydligt och klart vad det är för någonting. Det hade varit snyggare med svarta höljen. Det hade varit snyggare med
rätt skor, kabelskor. Det hade varit snyggare med kabel, alltså krympslang också, visst. Men det går att få det helt okej med det enklaste också. Ja, då var vi klara för ikväll, eller med det här projektet i alla fall. Det som återstår, det är väl kanske att lägga dit med kabelskydds, de flexer där här över, genom att det är såna här snitsiga ledlister på dem, som jag inte har tänkt koppla in. Det är inget fel om man gör det, men det skapar väl inget mer värde för mig just. Då finns det trådar för det, ja, och de vill jag inte liksom klippa av, utan han vet ju aldrig. Så att då tejpar jag bara runt de här kablarna så att de sitter på plats nu. Jag tänkte att det skulle vara snyggare om jag la över några flexrör. Jag har någon sån uppe i torpen. De är samma färg som det här gråa i extra ljusen. Och bilen är som lönngråa. Annars får jag tacka för att ni har sett så här långt. Och är det någon som tycker att det här var på något vis värdefullt, så får ni hemskt gärna prenumerera. Gilla videon. Skriv en kommentar, jag uppskattar det jättemycket. Det är kul att läsa och det skapar en till dimension på det här på något vis. Sådär att man ser att man hjälpt någon kanske, eller att det är någon som tycker att det har varit på något vis värdefullt för den personen. Nog om det, klockan har passerat 8. Vi ses när vi ses. Sådär. Jag har fått skramla lite grann med verktygen här ute. Det här ska man egentligen göra när det är mörkt, men har man bussigt och lysa med, det går det bra ändå. Det här blir faktiskt jättebra. Jag tycker en sån här bil ska ha lite auxiliära ljus också.